Äntligen är det dags! Från botten till sockertoppen. Här är starten. Och här är målet. Och nu kör vi. Tillställning sådär, men och det var väldigt jobbigt. Ja, det var bra lopp. Jag överraskade det där ändå tog mig upp så pass bra som jag gjorde. Det är en tjej som vinner 5000 spänn. Hon heter Vilma Nilsson. Grattis Vilma, här har du din vinnarnummerlapp. Fantastiskt. Ja, jag är jättekul. Jag är helt chockad.